Tjena. Ja, det var ju så här när vi skulle laga kardanen på min epatraktor, så då behövde vi en lyktstolpe. Men du vet, när man blir påkomna, ja, då måste man ju faktiskt göra och svetsa och gorma och göra det man kan för att få dit en annan lyktstolpe som vi precis får och snodde i boden. Ja, det är inte så jävla kul ska jag säga. Ja. Så här kommer det gå till. Det kommer gå till så här. Det är inte jävla kul. Det var en lysande lyktstolpe. Jo, jag ska visa inlägget sen på YouTube. Jag ska visa det fina inlägget de la upp på. De la upp det inlägget på Facebook. Så alla i hela byn kunde se vad vi hade gjort. Här ser ni att de läser upp det att det var några negerlister i farten, står det ju här. Det måste vara ganska tomt under mössan, säger de. Alltså, de säger att vi inte har någon hjärna. Och sen säger de, när man beter sig så här, eller är det avundsjuka? Infan är det avundsjuka, det var därför jag behövde en kardan. För nu är jag så jävla förbannad, ja. I alla fall här ser ni att bevisen på vad vi har gjort. Ja, så vi måste ju bara fixa oss på tillbaka som det var. Inte jävla kul. Va? Det är inte så jävla kul, tycker jag. Nej, det är inte så jävla kul. Så här, nu är legisterna klara här för att montera upp lyktstolp, helvete satan. För att vi har ju tydligen kappat ner det. Så här har vi tagit lite småstätser. Jag kan säga att det har varit lite snett, men det har varit ganska rakt ändå. Om man säger så. Och då har vi tagit med ett aggregat här, 5,5 hästkrafters. Orkar precis driva hästen nära på kära varje gång vi startar. Så jävla skönt! Ja, då är det bara att få bort så syns vi på platsen här, ni pojkar. Då har vi med oss alla saker. Jag har tagit på flaken för att hålla i skiten. Nu ska vi fara till legishemmet i helvetes jävla Timmerviken och för att skruva in det här. Ja, nu har det ungefär gått ungefär 20 minuter här på flaket. Det börjar bli riktigt jävla kallt. Och det är nu så far jag och Ted och håller i det här jävla skitgörat. Ja, men vi är på grej i alla fall. Ja, nu är vi på brottsplatsen. Här har vi elverket, svetsen, röret där. Vi ska ta på så här långa sängen. Vi får upp det där. Nu är vi här på brottsplatsen här igen. Nu har vi på, vi har precis lyft upp den där, den var jävligt tung. Så vi fick svetsen åt den här stödet som visar. Så här stödet ska hålla fast där. Annars var det bra. Helvete vad fint det blir. Rakt och snyggt. Satan vad fint det blir. Helvete. Så jävla fint. Ja, då håller vi på att svetsa upp stolpen, fast jag tar vi kilen lite här i bilen, det var som skönast. Men han är jävla Urban, han får fan nöja sig, stolpen var lite sned, men det skiter vi. Ja, det kommer bli bra då.